Okej, vi ska titta på en sista sak när det kommer till potenser. För vi måste kunna tolka till exempel vad betyder 9 uppe till en halv. 9 uppe till, och så har vi ett bråk här i exponenten. Och bråket är alltid en etta i täljaren, tänker vi, och något annat tal i nämnaren. Hur ska vi tolka det? Jo, det råkar vara så att 9 uppe till en halv, det är faktiskt exakt samma sak som roten ur 9. Uppe till en halv och kvadratroten ur är samma sak. Och vad var det nu då? Vi repeterar det lite här borta. Vi säger att ja, okej, det här är lika med, resultatet av det här är lika med grön ruta. Och vi vet kanske att det ska stå en 3 här, för roten ur 9 är 3. Men grön ruta, det är det tal som jag måste ta upphöjt till 2 för att resultatet ska bli 9. Det är vad roten ur 9 betyder. Vilket tal kan jag ta upp till 2 så att resultatet blir 9? Och det betyder 9 upp till en halv också. Ställer samma fråga. Vilket tal upp till 2 är lika med 9? Och svaret är 3. Vi skriver 3 här i rutan. 3 är svaret. Jag skriver lika med 3 här så blir det tydligare också. Ja. Okej, och när det kommer till roten ur och uppåt i en halv, då måste det vara ett positivt svar här. Är det så att, för att liksom, minus 3 uppåt i 2 är också 9. Men per definition så är roten ur 9 det positiva talet som upphöjt till 2 är lika med 9. Och allt det här är förresten definitioner. Så häng inte upp det så mycket på varför det är så. Det är bara en definition. Vi tittar på ett annat tal. Då tar vi talet 27 upphöjt till en tredjedel. Istället för upphöjt till en halv så har vi någonting upphöjt till en tredjedel. Och det här, det är precis samma sak som tredje roten ur 27. Det kanske inte alla har sett. Tredje roten ur 27, det är lika med någonting i rött. Så där bara. Och det här röda, vi kör röd ruta, vi ska skriva ett tal i den här röda rutan. Det är det talet som jag måste ta upphöjt till 3 för att resultatet ska bli i det här fallet 27. Det betyder tredje roten nu. Så det här, den här notationen ställer frågan, vilket tal ska jag ta upphöjt till 3 för att resultatet ska bli 27? Och den här notationen ställer samma fråga, 27 uppåt till en tredjedel. Och det talet som jag måste ta upp till 3 för att resultatet ska bli 27, det är talet 3. 3 gånger 3 gånger 3, det är lika med 27. Då tar vi ett exempel till, ska se om ni hänger med på mönstret här i grönt. Då tar vi talet 32 uppåt till en femtedel. Ett annat sätt att skriva det på, det är femte roten ur. Man brukar faktiskt inte skriva femte roten ur. Kvadratroten ur, ja det skriver man. Tredje roten ur, ja det är väl mer vanligt. Men sen när vi kommer upp till femte roten ur, sjätte roten ur och så vidare. Då är det vanligare att man skriver på det här sättet med 32 upphöjt till 1 genom 5 i det här fallet. Men det här är samma sak som 32 upphöjt. Femte roten ur 32 ska det vara. Och då är det, säger vi, lika med svart ruta. Och på samma sätt så ställer den här uppgiften frågan, vad ska jag ta upphöjt till 5? För att resultatet ska bli 32. Och resultatet är, eller svaret blir 2. Tar jag 2 uppe till 5 så blir det 32. Så 32 uppe till en femtedel är samma sak som femte roten ur 32 som är lika med 2. Rena definitioner så är det bara att lära sig. Men det här är bra att kunna när vi kommer till potensekvationer lite senare framåt i kursen.